Mina älsklingar och välkomna till den sista dagen på året. Det är den 31 december och även den sista videon för 2022. Det här känns helt sjukt, alltså att året redan har gått. Jag har så mycket blandade känslor kring det här året och jag kommer att recappa allt mer och även ta upp mål inför 2023 medan jag sminkar mig. Just nu har jag allt i necessär men jag tänker att jag ska plocka ut allting. Dock har jag ett litet problem. För att jag har inte min sminkspegel här hemma. Ni får ursäkta min syster, hon spelar i bakgrunden. Jag vet inte heller riktigt vad jag tycker om den här vinkeln. Den är lite sådär, men jag provar på något nytt tänker jag. Nu lägger jag bara upp allting jag har i den här necessären. Jag har även lite nya produkter som jag fick i julklapp som jag ska prova på. Så får vi se hur de fungerar. Gud, alltså den här necessären, den rymmer ett och annat kalor. Nu var det liksom inte ens fullt och den rymmer allt det här. Så ni kan ju tänka er vad man kan gömma för skattjakter i den här. Jag har verkligen plockat fram allt jag äger nu, men jag kommer ju kanske inte använda allt. Men jag har bett er att ställa lite frågor på Instagram som jag tänker att vi kommer gå igenom. Men eftersom jag inte har en spegel så har jag det i den här. I Kaja-paletten finns ju en spegel så jag kommer titta liksom. Så här. Men jag hoppas att det är okej för att just nu har jag ingen annan lösning för det finns ingen annan spegel. Musse Pig öronen är på så vi drar igång. Jag har ingen primer heller för den är slut. Gud, jag måste typ öppna den här så jag har den här redo. Fan vad jobbigt det här blev då. Jag tänker jag ska ställa någonting så att den liksom kan vila. Så där. Så jag inte behöver sitta och hålla i den för då kommer jag typ hålla framför mitt ansikte så kommer man ändå inte se ett skit. Uppnådde du dina förra nyårslöften? Och det här är då 2022-löftena som den här personen pratar om, antar jag. Så, gjorde jag det i frågan ja och nej är mitt svar på det. Ni bara, vad kul svar. Ni ser den här lite mörk. Jag har tanrevlat och jag gjorde det för typ, ja vad kan det vara, 2 timmar sedan. Jag tvättade mitt ansikte nu för jag gillar alltid att göra det. Jag vet, eller jag har hört att man inte behöver mitt tanrevel, men alltså tvättar bort det. Men jag gör det ändå för jag tycker att det känns fräschast så. Så att man får bort det här lagret som ligger liksom längst ut om vi fattar. Den här ska jag även testa nu, det är Kajas borste. Nummer F14. By the way, det här är allting länkat i beskrivningen så det är bara att kika där om det är någonting som ni vill kika på. Men mina löften, jag har dem nedskrivna i mitt block hemma. De är inte här. Men jag kan dem i huvudet för att det var liksom 3 stycken. Och jag hade inga löften så. Men jag tror det var att gå ut antingen med en examen eller alla godkända. Nej, det kan inte vara alla godkända, det var nog examen. För att jag hade inte ens alla godkända när jag skrev de här löftena. Utan jag hade, eller vänta, hade jag ett F då? Ja, jag vet inte, vilket fall som helst. Om det var att gå ut med alla godkända betyg i gymnasiet så klarade jag inte det. Men jag tror att det var att ha en examen. Och det klarade jag. Jag fick typ 2 F tror jag. Om jag minns rätt. Den här borsten var väldigt bra. Den är liksom stor. Jag har haft den här sedan innan och den är liksom. Den är mycket mindre som ni kan se. Den här tar liksom allt. Sen kanske man kan gå in med den där om man vill gå in på lite mer specifika ställen. Men ja, jag är väldigt nöjd över den här borsten faktiskt. Så det löftet klarade jag för jag är ganska säker på att det var att ta en examen. Vilket jag gjorde. Jag tog studenten och fick så många godkänt man behöver. Jag vet fan inte ens i huvudet nu hur många det är man får ha FI. Kan det vara typ 250 poäng kanske? 200. Jag vet inte, 200 poäng, 2 kurser, ingen aning. Men jag klarade det. Sen hade jag även att göra en vloggvecka. Och det gjorde jag ju nu i december. Så den checkade jag också av. Sista löftet var att göra en till Drunk Get Ready With Me. Och den klarade jag inte. Och varför jag inte gjorde det var för att jag har haft tiden liksom att kunna göra en sån video. Men jag avstår helst från alkohol just nu för jag mår inte bra av det. Och det gör inte min kropp heller. Utan jag försöker att dricka på så få tillfällen som det går. Och hålla det så. Alltså om man tittar på hur jag var i början av det här året, liksom studenthalvåret, då var man ju galen. Så då körde jag all in och jag antar att det är det som har kommit ikapp mig nu. För att jag har ju fått hjärtproblem som jag har medicin för. Vet inte om det är på grund av just det här med alkoholen. Men det har absolut en påverkan om det inte är så. Så
jag kände där att nu säger min kropp stopp. Jag hade en period där jag mådde jävligt dåligt och det var nog på grund av alkoholen. För att när jag blir bakfull så blir jag, alltså så här, visst man kan bara, jag mår så dåligt, men jag mår jättedåligt. Trigger varnar nu, för jag kommer att prata om mat. Jag kunde inte äta. Det kunde gå 1,5 dygn innan jag kunde få i mig någonting att äta, utan jag försökte dricka lite liksom vatten med jämna mellanrum, för annars ville min kropp få ut det som jag åt för att jag hade druckit. Och det var inte kul, jag hade så lite energi, jag var så trött. Och nej, usch, alltså nu har jag verkligen bara blivit bättre, verkligen. Och jag är så jävla glad över att jag har insett att så här, du måste börja ta hand om dig själv. För att det är fan inte nice att må så där, det är hemskt. Jag var ju tvungen att sätta fingrarna i halsen också. Jag mådde så jävla illa. Så att jag valde liksom att jag mår så jävla illa så att jag äter ingenting. För då kommer jag inte spela upp någonting. Och ni hör ju, det är inte okej. Alltså det är inte hälsosamt på något sätt överhuvudtaget. Så att alkoholen försöker jag avstå. Och sen om det är liksom högtider. Jag kan ju dricka någon gång ibland. Liksom nyår, födelsedag och sådär. Men att gå ut liksom på en helg. Bara såhär, nu går jag ut och dricker. Det är någonting jag väljer att inte göra. Så det var både jag och nej på mina nyårslöften. Jag hade ju inte så här värsta löftena, men det var ju ändå någonting. Och ja, vloggveckan kom jag verkligen i slutspurten med. Jag hade ju en vloggvecka i år dock, men den räknade jag inte med. Jag vet faktiskt inte varför, jag bara kände att nej, det ska vara en planerad vloggvecka när jag inte är på en resa. Är du allmänt nöjd med 2022? Det här är en sån svår fråga för att det är så blandat. Det är verkligen, alltså, berg- och dalbana. Jag hade ju en tuff start då min morfar gick bort. Och det tog på mig som fan. Och det gör det fortfarande, bara att nu har jag lärt mig att leva med den smärtan som man har. För att det är ju en smärta som aldrig kommer gå bort. Det är bara att du vänjer dig vid den och lär dig att leva med den. Så att det var en alltså äcklig period, jag vill absolut inte minnas den tiden. Men å andra sidan så tog jag studenten. Och det var ju det som jag liksom har längtat efter ända sedan jag började i skolan, att få ta studenten. Så det var ju en av de liksom lyckligaste dagarna i mitt liv. Och alltså Elvira. Sen på det så träffade jag ju Rasmus också, min pojkvän som har förändrat mitt liv. Totalt. Han har gjort mig till en så bra människa och jag vet inte vart jag skulle vara utan honom. Så att det är verkligen så här. Det har varit ett riktigt jävla, alltså äckligt år. Men samtidigt så har det varit ett väldigt fint år. Det har liksom inte varit ett mellanläge. Utan det har antingen varit åt helvete, allt har verkligen varit skitdåligt. Eller så har det varit jättebra. Förstår ni hur jag menar? Jag har by the way gjort browlift och jag har en annan sminkrutin nu så att mina fransar är borta. Så jag lägger mascara. För det är det jag går. Alltså jag är så ovan, det är så jävla konstigt. Men ja, bryna gör jag inte eftersom att jag har gjort browlift. Så det gör jag i. Vad vill du ha gjort 2023 och vad var det bästa som har hänt 2022? Alltså vad jag vill ha gjort, jag har typ inte så mycket planerat. Jag ska testa lite olika produkter, sa jag det. Ja, det gjorde jag. Så jag börjar med Isadoras puder här för att ja, jag tror att det här kan vara jävligt bra. Gud, alltså jag hårar så mycket. Det här är ett kompakt puder. Jag föredrar det gentemot det här andra, vad heter det? Löspuder. Jag vet faktiskt inte varför, jag tycker bara att det är mer nice. Så nu lägger vi det här, får vi se om den är bra. Just nu ser den bra ut, vilket jag blir glad över. Jag har liksom varit utan puder i kanske 2 månader typ, någonting. Så att det är inte direkt en kort tid. Men vad är det här bort? Men jag har inga planer direkt för 2023 hur så här, det ser ut eller sådär. Utan jag tar det som det kommer. Jag vill resa någonstans. Och inte på någon festresa eller så. Utan en relaxresa. Och jag och Rasmus har pratat lite om det. Om vi ska åka någonstans. Och det blir nog av, hoppas jag. Han kör ju cross också.
när ni ser den här videon till exempel, då är jag inte i Sverige utan jag är i Marbella för att han kör cross. Och jag tror att de ska iväg igen i februari, mars typ, till Frankrike. Någonstans där. Och då kommer jag också hänka på, tänker jag. För att det verkar ju skitmysigt. Då bilar man ju och drar ner. Vilket är så jävla nice. Jag tror inte jag har bilat i hela mitt liv. I så fall är det någonting jag inte kommer ihåg. Alltså inte till så här något land långt bort, om ni fattar. Kajas bronzer är helt amazing. Jag älskar den så himla mycket. Nej, men så jag tar året lite som det kommer. Och det bästa som har hänt 2022 var att jag träffade Rasmus alla dagar i veckan. Hur kommer du fira nyår 2022? Med vänner, familj eller med din kille? Jag sa ju att jag inte är i Sverige. Vilket kommer leda till att jag inte kan vara med mina vänner. För de är ju kvar här i Sverige. De ska till fjällen och tjotta hita sig. Och festa och ha det gött. Medan jag är i Marbella. Och firar in det nya året med... Oj, jävlar vad mycket det blir nu. Alltså den här... Alltså den är så bra. Och den är så billig. Jag fattar inte. Alltså jag förstår inte. Och den håller liksom i år och dagar. Nu blir det väldigt mycket rås här. Men det får vara så. Så jag firar in det nya året med hans familj och även några av hans vänner där nere som också kör cross. Så vi ska väl hitta på någonting, vi går väl säkert ut eller något. Vi får se, jag har faktiskt inte så mycket koll, jag vet inte om de har det heller. För att, ja, jag vet fan inte hur det blir. Men någonting blir det i alla fall. Och det blir väldigt mysigt. Jag har aldrig firat nyår i ett annat land än Sverige. Så det är också en liten invigning på det. Har jag faktiskt i. Skulle du vilja plugga under 2023? Nej. Alltså, det är någonting som jag aldrig kommer vilja göra, tror jag. Alltså, jag kan inte ens. Så får jag plugga upp matte och vad det nu är. Svenska, typ engelska, ingen aning. För jag gick yrkesförberedande på gymnasiet. Jag gick inte högskoleförberedande. Nu ska jag testa Kajas push-up brow gel. Och den här önskade jag mig i julklapp. Så jag hoppas att den är bra. Nu har jag dock brow lift också. Men vi får ju se hur det blir. Jag tror det kommer bli svinbra. Och att den håller länge. Alltså jag gillar när ögonbrynen liksom spelar fast typ. Så att man typ kan dra i dem bara så här och ingenting händer. Så jag ska ge lite tid nu så får vi se i slutet av videon om den är som jag har tänkt mig. Eller om den... inte är en höjdare. Plugga vill jag inte just nu. Mårten är där, rakt framför näsan på mig. Det är, nej. Jag känner inte att det är någonting jag vill. För, alltså, jag gick gymnasiet nyss. Liksom, jag tog nyss studenten. Och att påbörja något nytt hade nog inte varit aktuellt för mig. Jag är inte gjord för skolan, tror jag. Alltså, det blir verkligen mascara över hela mina ögonlock nu. Men jag får fan ta bort det sen, känner jag. Nej, inget pluggande. Och ska jag plugga, då är det väl typ, jag vet inte ens vad jag vill plugga till då. Fattar ni? Jag har inga som helst planer på att plugga någonsin. Om vi säger att YouTube och allt skiter sig, då vill jag bara börja jobba direkt typ i butik eller sådär. Jag har ju en utbildning också. Jag är djurvårdare. Så jag kan ju börja jobba med det också. Hunddagis till exempel. Det är någonting jag verkligen hade velat göra i så fall. Men inget pluggande. Det blir inget. Jag trivs faktiskt väldigt bra utan fransar. Min plan är att jag har börjat med X-lash. Och så gjorde jag även, vad heter det, lash lift. För någon vecka sedan. Och det är det jag tänker att jag ska göra. För att en grej jag märkt när man inte har fransar. Det är att man känner sig så jävla snygg när man sminkar sig. För att förut då har man liksom alltid haft fransar. Så att när man sminkar sig då är det knappt någon skillnad. Så man bara, jaha, okej. Men nu när man inte har fransar och lägger på mascara. Det blir sån skillnad och man känner sig så jävla snygg. Dock får jag öva in min teknik för att det blir oftast klumpigt. Så jag måste liksom separera och hålla på. Och det har jag inte tid med. Alltså jag pallar inte det, det är skitjobbigt. Har du någonsin jobbat förutom praktik och YouTube?
Och svar nej. Jag började ju med YouTube 2017. Och sen har jag ju växt och det har ju tagit mig dit jag är idag. Och jag känner helt ärligt att det här är det jag vill göra. Och jag vet inte hur jag skulle, alltså om jag någonsin liksom hade börjat jobba med något annat, då hade det varit nu. För jag har gått i skolan och jag hade absolut inte kunnat jobba samtidigt som det. För att, nej, fy fan, jag hade gått in i väggen, det vet jag. Så nej, det hade nog inte, då hade jag liksom precis börjat jobba. Jag har ju typ så här haft sommarjobb av kommunen när jag typ var 15 eller vad fan det var. Och även jobbat som fotbollslärare på en fotbollsskola. Men det räknas ju inte som jobb något av det. Så svar på din fråga är nej. Det har jag faktiskt inte. Var ser du själv om 5 år? Tror du fortfarande att du kommer hålla på med YouTube? Ja, det tror jag faktiskt. Jag hoppas verkligen att det är det jag gör. För att det är det här jag älskar. Och jag tycker det är så roligt. Och nu när jag har möjligheten att kunna utveckla mig på ett annat sätt. Än vad jag kunde när jag gick i skolan. Så ser jag verkligen fram emot att ha den chansen. Och se vart det här kan leda. För att det här är det jag brinner för. Gillar att outlina med den här. Och sen så går jag in med en lipgloss. För att då blir det så mörkt utanpå och sen ljusare inne. Jag tycker det är väldigt fint. Alltså ser ni mina ögonlock? Man vill vara snyggt. Mascara där. Men om vi säger att allt går till helvete. Så hade jag ju typ ändå velat vara någonting med media. För jag kan ju en del. Om media. Och jag vill ju. På samma sväng om det skiter sig. Kanske jobba eller öppna eget hunddagis. Eller bli hundfrisör. Det verkar så himla, himla gosigt. Klippa hundar. Jag älskar djur. Jag hade kunnat offra mitt liv för djur. Det är ingen snack om saken. Så det skulle nog vara det som jag hade gjort. Offra mitt liv om det gick åt helvete. Nej, jag skulle nog börja jobba med djur. Eller så tror jag. Om det hade gått åt pipsvängen med YouTube. Det går väldigt fort ändå utan fransar att sminka sig. Det tar inte så lång tid. Och jag måste ta bort det här på mina ögonlock. Men jag gör det sen. Jag orkar fan inte nu. Vi kan lägga lite eyeliner. Det här gillar jag att göra. Men det, alltså det är det värsta jag vet också. För att det kittlas. Om man tar sån här, fan där man heter någonting. Så man lägger, ja, en kajal heter det. Och så lägger man det i vattenlinjen här uppe. För man får en skarpare och svartare kant. Men det kittlar så mycket. Alltså what the fuck. Jag måste dra upp mina ögon. Ja, för fan. Jag hatar det. Det går inte. Det går inte. Alltså jag kan inte. Fuck. Men året har ju verkligen varit upp och ner. Och jag hoppas att 2023 blir ett bättre år. För att det har varit så. Även fast det har varit så många bra saker det här året. Så har det varit så jävla tufft också. Och jag vill aldrig uppleva det igen. Så jag hoppas att 2023 är mitt år. Och att vi slipper den här jävla smärtan. För att det är inte kul. Alltså det är verkligen inte det. Men man ska ju aldrig sluta kämpa. Och det är det som jag håller fast till. Att det blir bättre. Och det blir det. Det här året har inte varit mitt år. Samtidigt som det har varit mitt år. För att det är nu mitt år, eller mitt liv, har börjat på riktigt det här året. Det är nu jag har gått ut i skolan. Men jag har även förlorat mig själv ganska mycket. Jag hittade killen som jag vill ha barn och gifta mig med. Och jag är så tvådelad i det här året. Det är helt galet. Men det jag hoppas är att vi nästa år får det bättre än i år. Och att de bra sakerna är kvar och att de dåliga sakerna går bort. Med det sagt så vill jag tacka er alla för 2022 och jag ser så mycket fram emot att gå in i 2023 med er. Det här blir vårt 7:e år tillsammans och det är helt galet, alltså va? Jag är så himla tacksam för varenda en av er och jag hoppas att ni kommer vilja fortsätta min resa. Ha nu ett gott nytt år och ta hand om era nära och kära. Ta det försiktigt ikväll. Om du mår dåligt på nyår så finns det nummer att ringa och jag lägger in dem här. Du ska inte känna dig ensam och det finns folk att prata med och de vill lyssna på dig och de vill hjälpa dig. Så ta den hjälpen. Vi ses nästa år. Alltså gud, det här känns så konstigt att säga. Jag älskar er så otroligt mycket. Ta hand om er. Ni är bäst i hela världen.